är vi på väg till min föräldrars andra gård. Den hade inte vatten, inget avlopp. Så då har jag varit och hjälpt till några månader nu. Det är skönare att gå här nu när det är hårt. Mm. Är det då en rensbrunn här inne, sen fortsätter jag och gräva där. Ja du, vi grävde ju en dag med en väldigt liten maskin då, så då det var Angelica som fick gräva då, för då låg funktionen annorlunda på denna mot vad jag var van. Jag har grävt i 34 år med traktorgräver, så det liksom fanns inte på kartan att kunna ändra det en dag då. Så det sa till Angelica, kan du gräva åt mig nu? Nu klarar jag det inte längre. Då var du geggigare här. Ja, det var det. Min gammelfar växte upp där. Och det har varit jätteskönt för mig att åka iväg och ha någonstans att ta vägen. Nu känner man verkligen när corona börjar komma i våras att man vill åka någonstans och man inser att det ja, värdet i att åka någonstans och göra någonting. Att prata stavhopp med pappa nu är ganska känsligt faktiskt. Så vi har en helt annan relation. För när han var min tränare så var han min tränare. Det har stundtals varit väldigt komplicerat. Ja, hur ser det ut där? Ute ligger det liksom i den linjen som det ska ligga, eller? Ja, det finns plats för mellanrum mellan dem. Men nu har vi det här gemensamma projektet. Liksom, vi tycker ju ändå om att jobba med varandra. Och liksom, jag har jättestor respekt för honom. Och det är kul att vi kan ha något att göra tillsammans. Men då tänker vi idag hög isättning, aktiv löpning hela vägen in och att du har lång isättning och sen att du verkligen driver över och går, alltså inget mes eller något sånt, inget känna, utan gå på den ordentligt. Idag tränar vi för korta ansats, mjukare stavar och jobbar jättemycket tekniskt. Avlastar framförallt lite ryggen som hon känner lite i dagsläget då. Jo, men jag röntgade ryggen för några veckor sedan, för jag har haft ont i ryggen. Speciellt isättningen. Så jag röntgade den. Och det visade sig att det var på väg till en stressfraktur, så vi har varit väldigt försiktiga med den. Och lyckligtvis så har det inte påverkat resten av träningen. Jag har kunnat springa som bara den. Så då får jag anpassa den lite till att hoppa på ett vis som inte gör ont. Ja! Det är ett jättebra hopp, jag fick den på film. Alltså det är skitbra är det. Jo men faktiskt, jag följer den ja, på vägen ut också. Ja, det är jättebra. Nice. Då är vi färdiga för idag. Och så inväntar vi nu då friidrottsgalan och ser om det regnar lite priser. Tre världsrekord, dubbelseger i finkampen och mängder av världsresultat här i friidrottsgalan 2020. Vi kommer ju dela ut mängder av priser den här kvällen, prisa de allra flesta insatserna i svensk friidrott. Vad är det för utmärkelser vi kommer att dela ut? Så det är allt ifrån årets prestation i finkampen till årets prestation i Folksam GP, årets genombrott. Och sen så har... När säsongen började lida mot sitt slut så hade jag vunnit väldigt många tävlingar och hade en hög nivå på 70 i många tävlingar. Så jag var nöjd med säsongen i sin helhet. Angelica Bengtsson, stavhopp och gå igen där 400 meter. Och för att hitta vinnaren för årets prestation i finkampen, då har Ludvig tagits ut i Sverige igen.
Vi delar ut lite priser på Fridoskalan. Du har vunnit årets prestation i finkampen. Wow! Och du får en blombukett också. Blir du förvånad? Jätteförvånad! Jag tänkte precis, hoppas jag kan se mig idag, jag är inte sminkad. Det var väldigt oväntat. Ja, det var väldigt blandade känslor. Shit. Jag hade inte min tränare på plats. Så det var en liten utmaning. Och sen att jag verkligen kände att jag hade mer höjd i mig. Så det skapade känslor som sprang åt alla olika håll. Men sen när jag kom hem till Sverige, då var jag ändå väldigt nöjd med att hoppa så högt som jag gjorde. Det var ju säsongsbästa och vann ordentligt och liksom sådana saker. Så det har blivit verkligen stärkt av det här coronaåret. Så nu kommer jag till nästa år med en helt annan trygghet. Helt annan tillit till mig själv. Så jag tror det här året har varit nyttigt.